och är jämt och språng. Oh, herre! Dark Wing Dan! Är det något fix min sand är direkt? Dark Wing Dan! Nu blir vi farliga. Dark Wing Dan! Dark Wing, Dark Wing Dan! Stiger fram ur rök och damm. Han finns där dag och natt. Hemlig mystisk kommer han i sin mask och hatt.